Idag är det... Vad är det? Tisdag. Idag är det tisdag. Och vi ska dra och gymma. Mm. Känns det bra? Det är bra, i ordning. Dasha har ju då... hon slängde en hel vattenflaska på min tröja så den är genomblöt. Men det här kommer bli skitbra. Ja, det tror jag. Ska vi hämta lite vatten? Mm. Många vatten faktiskt. Vänta, ska jag filma dig? Ska du snacka? Nej, okej, sure. Ja, I'm not really into talking. Okej. Thank you very much. Men grejen är, det roligaste med mig och Dasha är att vi är lite så här kamerablyga egentligen. Vi tycker det är lite... stelt. Ja, men lite stelt att gå runt med en kamera. Nej, men alltså, läskigt. Ja, men det är väl en läresak, eller hur? Liksom? Jag antar att det. Man får bara bli van med det. Vi är här vid gymmet just nu. Idag ska vi köra lite ben. Jag har nog inte kört ben på 2 månader. Ni ser mina vader. Det finns lite utvecklingspotential. Jag är här. My girlfriend, she's filming right now. Hon är lite bäst på ben. Så jag tänker att hon får hålla passet idag. Eller hur, Dasha? Alltså, vi har inte jättemycket att arbeta med här. Men vi gör det bästa av situationen. Vi gör det bästa av situationen. Vi gör det bästa av situationen. Absolut. Okej. Okej. Vad börjar vi med då? Men vi börjar med lite stretch. Okej. Här kommer en epic gym montage. Let's go! Kom in. Knock. Du är inte städad. Ser vi sen då. Welcome to the house. Here we have our sofa. Väldigt rent. Det här är bara Olvers kläder, men han ska plocka upp det här sen, sa han. Så att, tänk inte på det. Sen har vi vårt bord. Vi har ju en spegel egentligen som hänger här, men jag tog av det för att jag blev lite rädd när jag såg mig själv i spegeln. Så. Den ligger på golvet. Säng. Obäddad. För att obäddad säng är lika med produktiv dag. Och sen har vi vår garderob. Oj, den tror jag inte vi ska visa. Men den är här. Och sen vårt epic badrum. Very clean. Hashtag clean girl aesthetic. Det var vår house tour. Thank you for watching. Ja, just nu vi är på väg till affären eftersom vi ska köra en liten mukbang här på YouTube. Den kommer ut snart, men det är lite läskigt att gå här på de här vägarna eftersom alla greker kör helt galet. Men ja, så låt oss ta en liten kik i en grekisk affär. Yo guys, welcome to the Greekish shop. Vi måste hämta en korg. Det blir lite jobbigt annars. Okej. Okay. Jag ska visa er hur affären ser ut. This is the big shop. It's really big. Kolla, så här ser det ut. Kolla upp dit. Ja, och sen kommer jag här. Slay. Det här måste vi testa. Det här är någon bananläsk. Det tar vi. Det lät inte gott. Nej, men det tar vi. Men jag tänker så här. Typ lite gosig bläckfisk. Det kan man ju vilja testa. Eller? Vi tar den. Ni har ställt lite frågor till oss på Instagram som vi ska besvara idag medan vi testar lite grekiska snacks. Ja, yeah, som greek snacks. Okej, vi kan ju börja med den mest vanliga frågan vi får. Ja. Hur länge har vi egentligen känt varandra? Ja, men vänta. Först tycker jag vi börjar med pizza hot chips. Okej. Ah, ja. Ingen skål. Skål. Jävlar vad den smakar. Oj. Det smakar som pizza. Vad tråkiga. Hur länge har vi känt varandra? Vi har känt varandra sedan februari 2019. Mm. Hur länge sedan var det? Det är 4,5 år sedan. Så att... Oj.
Ja, det har varit en stund. Det var på den tiden som Piggelin kostade 7 kronor. Ja, vi har ju dock inte känt varandra så länge. Nej. För vi tog typ en break på typ, vad blev det, nästan 3 år. Ja, där vi lite mindre. Nej, det var ju 3 år prick egentligen. Ja, där vi inte hade någon kontakt alls. Ja. Men det är en story för en annan video. Det är en jävligt lång story. Ja, hur vi fick upp kontakten och hela kört. Så, en ny fråga, en ny mat. Kolla här. Jaha, den där ser ju jätterolig ut. Croissant med Oreos i. Den nej, eller? Ja, jävlar. Creams and cookies. Cookies and cream. Nej, det är cream and cookies. Okej. Okay. Säger man cookies and cream eller cream and cookies? Man säger ändå cookies and cream. Ja, den här såg glassen ut. Den här nej. Såg, ska vi öppna så här? Ja. Oj, den såg jättetorr ut. Oh, vad äckligt det luktar. Nej, det luktar gott. Det luktar croissant. Okej. Okay. Okay. Vad skulle du ha gjort om Oliver friat till dig imorgon? Ja. First and foremost. Men det här är ju gammal. Skojar. Nej, men det här är ju mögel. Det är inte mögel. Jo. Nej, det är ju cream and cookies. Åh, oh, vad äckligt. Nej. Vad gott. Oh my god. Men du ser ju, det är ju fan... Det är inte mögel. Den är möglig. Det är cream and cookies. Åh, oh, vad ledsen jag blir. Jag var jättetaggad på det. Ja, men sa du, vad hade du gjort om jag friat till dig? Hade du kunnat fria till mig imorgon? Nej. jag hade nog aldrig gjort det. Aldrig? Jo, det hade jag. Någon gång kommer du fria till mig. Ja. För jag kommer inte fria till dig. Nej. Nej, men jag vet inte. Men om kanske 5 år, 6, 7, 8. Oj, du vad? Tar din tid. Det är ju rimligt. Men 25. Men jag tänker i alla fall... 25 är ju rimligt. Ja, fan, jag är 25 och 6 år. Det är ganska långt kvar. Ja, jag tycker... Nej, då är det 24. Ja, om 6 ja. År, ja. Nej, men... jag skulle nog bättre istället på bara... Vi kan vänta lite. Den är crazy, bara. Men bara, vänta, stäng av alla kameror. Du kan ställa dig upp igen. Ja. Nej, jag vet inte. Jag vet inte om jag skulle ha sagt ja eller nej. Mm. Men... ja. Okej, ska vi ta den här då? Vänta, jag måste hitta en ny fråga. Make your burger. Den här är jag fan taggad på. Ja, den är jävligt rolig. Man ska göra sin egna hamburgare. Nu ska jag hitta en ny fråga. Också en fråga vi får hela tiden. Ja. När ska ni skaffa barn? Alltså, jag får den här frågan minst 5 gånger om dagen. Ska vi berätta om det som vi har drömt om de senaste en vecka? Det är ju lite sjukt. Det är helt... insane. Både jag och Oliver har drömt, alltså kanske 2-3 gånger. Ja. Att vi har ja, den här veckan. Alltså... Oj! Kolla. Vad roliga. Är det bara det? Nej, man får ju så här sallad och allt också. Nej, du kan inte äta. Jag måste prova smaka. Kolla. Sallad. And a bun. Oj, vad jag känner igen den här smaken. Det var ju faktiskt väldigt nice. Kolla. Jag vet inte ens om man ser det där. Nej, men vi har ju drömt om att vi har barn. Ja. Ja, och det har inte varit bra drömmar. Nej. Det har varit mer mardrömmar. Mm. Helt ärligt, med barn. Jag tänker typ så här 28 kanske mot när man är 30. För bara, man vill typ vara ekonomiskt oberoende. Då tycker jag man kanske... Skaffa barn. Du är lite nervös. Det är okay. Jag är lite kamerablig. Skaffa barn. Nej, men jag känner så här, jag vill vara en ung mamma. Men jag vill inte ha barn nu. Jag vill ha barn om 5 år, minst. Ja, 5 år minst. 5 år minst. Men samtidigt, alltså... Ja, jag vill ha barn innan 30 i alla fall. Men jag vill inte ha barn imorgon. Så att... Nej. Det kommer när det kommer. Ja. Det kommer när det kommer, det. Fast inte inom 5 år i alla fall. Nej. Okej, det här är typ... Säg varandras bästa och sämsta egenskaper medan vi testar... Fan heter det här? Det här är traditionellt grekiskt tydligen, men de ser ut som bajskorvar. Soft cookie.
Nej, men det här ser ut som en bajs-emoji. Ja, vill du ha en sån? Vill du ha en? Det luktar ju pepparkaka. Ja, det gör det. Jävlar. Okej, vänta. Skål. Skål. Det här var torrt. Det här smakar pepparkaksdeg. Fast riktigt torr. Inte ens pepparkaka, bara deg. Ja, men väldigt torr. Det var inte gott. Det smakar bara deg. Mm. Okej, våra bästa och sämsta egenskaper då? Mm, det kommer jag. Jag kan börja. Jag måste äta. Men dina bästa egenskaper är att du är väldigt snäll och omtänksam. Yes! Och supportiv. Det måste jag faktiskt ge dig. Men dina sämsta egenskaper är ju att du tror att du är bäst. Bättre än alla andra. Jag tror samtidigt att om man tror att man är bäst, då kommer man väldigt långt. Det är lite det som... Ja, du käkar den igen. Ja, men jag vill ha den så att äta. Mm. Ja, men jag tyckte den var lite så här... Den var lite äcklig. Nej, jag tyckte den var helt okej. Okay. Den var inte god, men den var inte äcklig. En 6 av 10. Nej, jag får faktiskt en 3 av 10. Det smakar bara pepparkaksdeg. Mm, men jag tycker det är gott. Nej, men jag tycker man ska tro på sig själv. Faktiskt. Okej, okay, vi testar. Nej, men kolla så här. Ingen annan kommer tro på dig än dig själv. Fast jag tror på dig. Nej, men om du dör. Okej, fair enough. Okej, okay, vi kör en ny och så svarar jag fast från mitt perspektiv. Vi testar de här då. De här är också lite tokiga. Det här är traditionell grekisk snack. Med smak av pomegranate and vanilla. Vi provade ju en sån här fast med rossmak. Ja, smak av blomma. Ja, smak av blomma. Den var jätteäcklig. Ja, den smakade tvål. Men vi tänkte att vi kunde prova en annan smak nu. Mm. Det var mina bästa egenskaper. Mm. Oj. Oh, du behöver så lång tid att tänka. Nej, men man ska välja en som är bäst. Det är därför jag tänker lite extra. Jaha. Jag tror att det här är vanilj och det här är pomegranate. Ta en röd. Vill du ta en röd, jag tar en vanilj. Nej, eller ta en röd. Okay. Skål. Ja, jag kör det hela. Det här var inte gott. Mm. Nej, det var inte gott. Dashas bästa egenskap är att hon är så supportive. Mm. Jag skulle säga, dels när jag valde att säga upp mitt jobb för att satsa på sociala medier och liksom alltid när jag haft det tufft. Ja, Dasha var där för mig. Och det tycker jag är det finaste med dig. Och det du är väldigt... Det jag älskar mest med dig. Men... men jag har ju också ett antal dåliga egenskaper. Det finns ju en lite dåliga egenskaper också. Okej. Okay. Varför säger du det i plural? Det finns bara en dålig egenskap. Först ska jag smaka vanilj. Den var också inte jättegod. Det här får en 2 av 10. Smakar inte lika mycket tvål. Som blomman, men det här var inte gott. Mm. Det var en 3 av 10. Ja. Du kommer inte på några dåliga egenskaper med mig. Dashas sämsta egenskap är nog att hon är så impulsiv och inte riktigt tänker efter. Det kan jag störa på mig så fan. Så att hon bara bokar saker. Och det är ju kul ibland, men ofta är det väldigt dåliga beslut. Va? Ja. Som inte liksom är så här genomtänkta. Så här, oj, jag liksom bokat ett hotellnatt. Ja, den kostar trippla priset om vad du brukar göra. Men det är ju gosigt. Ja. Och samtidigt, alltså, jag måste säga en sak. Vi kan göra en liten quote på den här. Man lever bara en gång, sen dör man. Så att med det sagt. Lämna inte saker för imorgon som du kan göra idag. Nästa då. Cheetos barbecue. Åh, det lät av barbecue. Jag märkte inte ens den här. Jag gillar inte barbecue. Åh, det här var äckligt. Nej, det var gott. Det här var faktiskt riktigt gott. Och de var jättekola. Nej. Du gillar inte ens barbecue. Var de här var goda? Nej. Oh. Du hade inte så fråga. Jo, men jag är lite långsam. Vänta, jag är långsam på kärna. Mm. Mm. Den här har vi också fått en del. Och det handlar om att jag och du pussas aldrig på videos. Nej. Alltså vi lägger aldrig ut när du och jag pussas. Nej. Så jättemånga tror ju och skriver som den här personen skrev. Inte för att vara taskig, men
Ni ser typ ut mer att vara kompisar än att vara i en kärleksrelation. Vi är ju tillsammans för att det är ett PR-förhållande. Ja, vi är ju bara tillsammans för att få visningar. Exakt. Vi är väldigt offentliga på internet, så vi har bara haft som, jag vet inte, grundregel att vi inte ska visa för mycket intimt liksom, så att vi kan hålla något privat. Typ. Ja, nej, men jag känner att... Och det är liksom inte för alla att se. Nej. Bara, det är bara vår relation typ. It's just for me and you. Det där är jag inte taggad på. Men det här känns som att man måste testa om man är i Grekland. Och lider. Ja, man öppnas. Oj, lycka till. Den här kommer skratta. Där ska jag hitta en ny fråga. En till fråga vi har fått är: vad skulle ni gjort ifall ni tappade alla era följare? Ja. Liksom överallt. Först ska jag. Oj, jag öppnar den sådär. Vad är det för smak ens? Spicy! Green olives. De var ju inte spicy. Det är så här svårt att se. Ja, det kanske om typ TikTok skulle försvinna. Men då har vi ändå lite backups liksom. Med Instagram och allt möjligt. Men jag vet inte, alltså. Vad skulle vi ha gjort? Typ börja jobba på Donken eller något. Nej, men då skulle vi nog börja plugga vidare tror jag. Mm. Skulle både du och jag. Du kanske hade kört din tandläkarutbildning. Mm. Och jag hade kört min ekonomutbildning. Men det kanske vi ska göra ändå. Men vi vet inte. Nej. Men då hade det varit så här, okej. Okay. Ja, men då kör vi. Ja, då kör vi liksom. Så typ det. Ja. Nu har vi provat allt, så nu fortsätter vi vloggen. Nu sitter vi i en taxi. Vi ska åka till centrala staden här. Shoppa lite, dasha vill till Sephora och köpa smink. Så att, ja. Let's go. Ja, yeah. Det är lite kallt idag, det är därför vi åker hit. Ja, och jag vill spränga ditt kort på Sephora också. Det är tanken. Ja. Yeah. Och det här är vår sista dag här. Faktiskt. Det har varit en epic vlogg. Men det här blev en liten flerdagsvlogg. Ja, det blev lite... blandat. YouTube är svårt alltså. Ja, men min hand är liksom... får blodstopp just nu när jag håller den här kameran. Okej, okay. Vi ses sen. Vi ses sen. Vad skulle du säga? Jag vill att vi båda är med. Men säg nu. Okej, guys. Sjukaste hände nyss. Det kom fram två fans. Kan man säga fans? Det är töntigt. Det kom fram två följare till oss. Och bara, får vi ta en bild med er? Med er. Här på Kreta. Det var lite coolt för att... Vi har egentligen typ... Vi har inte blivit igenkända av en enda svensk. Men det är nu... därför vi har gått runt på den här stora kameran. För att ingen känner oss. Exakt. Och vi bryr oss inte riktigt här. Mm. Annars... Det här är lite weird dock att gå runt med en stor kamera. Men ja, vi tog en bild för första gången i Grekland. Det är lite bucket list achievement. Det kändes lite coolt. Faktiskt. Vet ni, jag gick in på Sephora här på Kreta för att hitta lite virala TikTok-produkter som inte finns i Sverige. Noll. Noll hade de och det var skittråkigt. Men nu ska vi in till Bershka. Let's go. Okay. Häng med. Hur skrattar du? Det är så gullig. Let's go till Bershka. Wow, let's go! Ska vi köra en liten dance party? Jag har aldrig ens hört om den här affären tidigare. Men det är Bershka. Ja, jag vet inte vad det är. Den finns inte i Sverige. Jag ska kommentera ifall ni vill ha en hal. För att jag kommer köpa massa grejer. Oliver and Daria. Det är jag. Okej, okay. Skål. Mm. Det var så gott. Mm. Det var så gott. Faktiskt, det här är alltså en caramel vanilla ice latte. Jag vet inte, men den är väldigt söt. Ja, det där. Ja, det där är ju inte mycket kaffe i det. Fes du? Nej. You're wrong. Ja. Vi har en grej varje gång. Man gör något och man vill kolla om den personen inte ljuger, så gör man pink promise. Mm. Där sätter jag fiser hela tiden, vilket jag inte egentligen gör, men ja. Vet ni, jag har faktiskt, senast vi sågs, så hade inte jag den här påsen. Men nu har jag, och den hoppa är gigantisk. Hoppa för 2000 nu då. Men det känns bra i själen, jag blir väldigt glad om det. Då så, det är det som är det viktigaste. Ja. Det känns bra i själen. Peace out.